För att ange ett uppmätt och önskat sederingsdjup så använder vi en skala som kallas RAS, Richmond Agitation Sedation Scale. Jag vet att det är mycket att ta in på den här bilden, men den finns också i det utbildningsmaterial som vi har lagt upp. Och den här är central att titta på. Förenklat så kan man säga att vi använder oss av en skala där 0 är det som vi helst vill ligga på, det vill säga att patienten är alert men tolererar behandlingen. Om vi har höga värden på den här skalan så innebär det att patienten är stressad, har obehag eller är agiterad av det som vi gör. Om vi istället har låga värden så betyder det att patienten är mer och mer djupt sederad. En enkel tumregel för att komma ihåg RAS minus 3. Det kan vara att det är brytpunkten för när patienten slutar efter det att ge kontakt på tilltal. Sederingsgrad ner till 3, som sagt, kom ihåg det. Det innebär att vi får någon typ av reaktion på tilltal. Att både ordinera och upprätthålla sederingsdjup för den enskilda patienten, det förstår ni allihop. Det är inte något som faller på en enskild person. Det här handlar om teamarbete. Den som ordinerar behöver ha realistiska mål och det behöver få bra input från alla i sitt team för att det också ska bli verklighetsförankrat. Och om det inte funkar att nå de här målen så är det oerhört viktigt att man återkopplar det och berättar vad det är man ser inte fungerar. Så att vi sen aktivt kan sträva efter att hitta en ny strategi. För covid-patienterna då? Där är ofta andningssvikten så svår att djup sedering krävs under hela tiden fram tills att vi ser en tydlig förbättring på slutet av sjukdomsförloppet. En RAS-nivå på minus 4, ibland till och med minus 5, är inte ovanligt i denna patientgrupp. Speciellt inte om vi behöver vända och lägga patienten på mage. Då kan vi till och med behöva komplettera vår sedering med muskelrelaxantia. Delirium har vi pratat om, är något som kan uppstå. Och vi tittade på RAS-skalan på föregående bild, där den övre delen av skalan indikerar som sagt orolig eller agiterad patient. Upp till 50% av alla IVA-patienter drabbas någon gång av delirium. Ett delirium definieras som en övergående störd förmåga att ta in intryck, att kunna fokusera och att processa information. Det ger en varierande vakenhet och kan då ge upphov till agitation och ganska läskiga hallucinationer. Men det här är inte obligat. Delirium är lyckligtvis oftast ett övergående tillstånd till skillnad från en demenssjukdom. Men det yttrar sig lite på samma sätt, men under en kort period. Det vi gör när vi tittar på just delirium, det är att vi skiljer på ett så kallat agiterat delirium jämfört med ett tyst delirium. Agiterat delirium, patienten är orolig, uppjagad eller har hallucinationer. Ett tyst delirium, förenklat kan man säga, det innebär att lamporna lyser men ingen är hemma. Eller hjulet snurrar men hamstern har slutat springa. Eller alla indianer sitter inte i kanoten. Eller alla knivar ligger inte i bestickslådan. Ja, det finns många omskrivningar för detta. Man kan också ha en blandform utav sitt delirium. Där man pendlar från att ena stunden ha ett tyst delirium. Och i nästa stund ett agiterat delirium. Delirium är viktigt att uppmärksamma.
Dels då det ger längre vårdtid. Det ger också en ökad mortalitet eftersom patienterna riskerar att skada sig. Och det ger ökade kostnader för sjukvården förstås. Men det kan också vara ett uttryck för ett annat underliggande allvarligt problem. Man ska dock komma ihåg att svår smärta kan ge samma bild som ett delirium. Det finns lite riskfaktorer för att man ska utveckla detta. Det finns dels riskfaktorer som är patientkopplade. Där handlar det om hypertoni eller tidigare alkoholöverkonsumtion, demenssjukdom eller att man bara är väldigt, väldigt svårt sjuk. Det finns också mer akuta och behandlingsrelaterade riskfaktorer som vi mer aktivt kan intervenera mot för att förebygga det här. Det handlar om infektion, sepsis, att upptäcka det tidigt, behandla på ett bra sätt. Elektrolyter och metabola rubbningar, att se till att alla värden ligger som de ska. Att patienten inte är hypoxisk eller har höga koldioxidvärden. Det handlar också om den kumulativa, den totala mängden bensodiazepiner, sederande, som vi ger. Och ibland kan det till och med ge abstinensutveckling som vi uppfattar som ett delirium. Och slutligen, om patienten är immobiliserad, inte känner att den har kontakt med omvärlden och isolerad, så är det också en risk för delirium. Delirium monitorerar vi och fastställer med hjälp av en klinisk skala. Det här är bra för det ger en objektivitet och en gemensam terminologi. Man säger just ordet patienten är delirisk istället för att ja, det verkar vara lite oroligt nu. Det ger en tydlighet för hela teamet. För att kunna använda en sån skala så krävs det att det går att interagera med patienten. Det vill säga RASS-nivån måste vara åtminstone minus 2 eller högre. Men även, man ska veta att även vid RAS minus 2 så är medvetandet ganska påverkat. Och det kan ge ett intryck av en högre deliriumfrekvens. Det finns många olika typer av skalor. Det de har gemensamt är att de alla belyser samma fyra delar. Man tittar på om det är ett akut fluktuerande beteende, om patienten har ouppmärksamhet, om patienten har osammanhängande tankar eller en förändrad medvetandenivå. Några av er kanske har hört talas om CAM-ICU som är väldigt populär internationellt. Här i Lund använder vi en enklare men lika bra och helt översättbar skala som kallas The Intensive Care Delirium Screening Checklist. Den har jag lagt upp som ni ser här bredvid mig. Förenklat så kan man säga att i skalan så får man ett poäng om man har något utav symptomen på varje enskild rad. Och kommer man upp i mer eller lika med 4 poäng så uppfyller man kriterierna för delirium. Man kan tidigt vid ett delirium gå in med profylaktiska åtgärder. Även om det bara är ett tyst delirium. Det handlar om att säkerställa att man har adekvat smärtlindring. Att man hjälper patienten att orientera sig. Enkla saker så som att prata om vilken dag det är, var man är någonstans. Prata om sånt som är bekant för patienten i vardagen. Och där fyller ju normalt anhöriga en väldigt viktig funktion på IVA och i vården av våra patienter. Men under covid-19-tider så har vi inte den möjligheten. Så då är det viktigt att vi försöker stå för den länken. Det handlar också om att vi är noga med att stödja de vitala funktionerna som vi pratade om innan. Att alla värden ligger så optimalt de någonsin kan. Att vi är noga med att gå över mot lättare sedering så snart som andning tillåter det och patientens tillstånd i övrigt. Att vi använder oss av lägsta möjliga dos
utav intravenösa bensodiazepiner. Och att vi nogsamt då i teamet hela tiden planerar sedering, preparatval, mobilisering och dygnsrytm. Läkemedelsbehandling har en ganska liten plats i det här sammanhanget och används i princip bara vid de agiterade deliriumen.